Världens bästa fans som finns här framför scenen, eller hur? Ja, det är bra det. Miljögubbarna är inte här och mäter ljudvolymen, så det gör ingenting om vi tar in lite extra. Nu välkomna vi guldmedaljörerna. De står beredda med guldlöparen och kommer här upp på scenen. Örgryte! Yes! Guldmedaljerna ser ni, du får lite avstånd men kommer förmodligen kunna känna och klämma på dem lite bättre när jag får närmare håll om en stund. United 2-1. Det blev en fin skalp i semin mot Varta 4-2. Nu en grandios seger mot IFK i finalen med 3-1. Du berättade ju att när de spelade mot Varta så hade jag inte... En av de här killarna gjorde det riktigt, riktigt bra i matchen. Har du någon favorit? Ska vi se om det stämmer överens med förbundet. Det var ett svårt val. Valet föll på en spelare som var ett konstant hot på högerkanten matchen igenom, nummer 15, Oskar Vilgotsson. Grattis Oskar! Matchens lirare. Om stämningen inte har varit god tidigare så borde den bli det nu. Till lagkaptenen kommer en guldbuckla i Sanktan 2013 och så kör vi klang och jubel. Det här är Örgryte igen! Stort grattis killar och välkomna av scenen. Örgryte IS i P16. Tusen tack till publiken för den här matchen. Vi har en regionsfinal kvar på programmet på Valhalla denna lördag. Det är en liten stund. Sisådär vid halv sju. Då börjar